Dramat kring kung Charles anställda kommer upp till ytan igen. Incidenten inträffar ännu en gång. Det var senast i slutet av april som ett stort drama skakade Londons gator. Kung Charles hästar hade nämligen rymt. De militära arbetshästar blev lösa under en rutinövning och sprang iväg, något som ledde till att flera personer skadades. Nu har det skett igen. Kung Charles kungliga hästar kom loss och sprang iväg. Detta är andra gången under 3 månader incidenten äger rum. Förra gången detta inträffade så var det 2 hästar som rymde och skadade inte bara sig själva utan även 3 soldater. Denna gången var det 3 hästar som blev lösa från sina ryttare, meddelar försvarsministeriet. Detta efter att ledarhästen blev skrämd av en buss under en av rutinövningarna. Ingen kom till skada. 6 hästar och 5 soldater deltog i övningen vid tillfället. Av de 3 hästar som rymde kom varken soldater eller hästar till någon skada. De återhämtades snabbt och säkert, sa en talesperson för armén om djuren och fortsätter. En häst fick mindre skador, men ingen ytterligare behandling krävs och inga soldater skadades. Försvarsministeriet bekräftade att alla djur var tillbaka på Hyde Park Barracks klockan 9.55, strax efter att de sprang bort. Vi är glada att ingen kom till skada denna gången.